det spelar. De får hoppa in som de vill. Ja, den här gotiska romanen, det här är alltså en genre som började någon gång i mitten på 1700-talet och har hållit på i oförminskad styrka, skulle jag vilja påstå, om man plockar in hela den populärkulturen. Alltså. Och när jag säger populärkultur, då menar jag allting. Böcker, och så blir det ju filmer, och så blir det live, och det blir festteman, och det blir videospel, datorspel, allting som innehåller monster, vampyrer, odöda, eller som det heter sedan 50-talet ungefär, zombies. Och det är starkare än någonsin idag. Det kommer, i fjol kom det en ny Dracula med, vad heter han, Rhys Davies i huvudrollen. Och så nu i år kommer en Frankenstein-film. Vi ska prata om allt det lite mer framöver. Och datorspelen, eller videospelen, eller vad man ska säga, innehåller ju massa. Och det finns vampyr-live i hela Sverige och hela världen och överallt som jag har försökt att kontakta lite grann. Och sen den här genren, gotikgenren, det är väl en, tycker jag i alla fall, en undergenre under romantiken. Romantiken är sista 10 åren på 1700-talet in till mitten på 1800-talet. Väldigt, väldigt grovt taget. Så ni får inte hänga med om ni tycker att jag har fel på 10-15 år sedan. Och romantikerna, de hade ett uttryck som de kallar för sublim, eller the sublime. Är det någon som har en aning vad det egentligen är? Hej, välkommen in! Tack så mycket! Sätt dig gärna långt fram så jag får lite kontakt. Ja, jag håller på att prata om romantikerna och gotiken och begreppet det sublima, the sublime. Är det någon som kan... Det är inte det som är gömt, den gömda meningen, det som inte... Nej. Det är esoterik, och det är inte så mycket i den här genren, faktiskt. Lite grann, men det kommer jag till sen. Men the sublime, det betyder egentligen någonting som är transcendent via känslor, sa några. Det här är nämligen en motsägelse som är ganska intressant, därför att vissa av de här romantikerna, de sa så här. Lite citat. Det är ett rike av upplevelser utöver det mätbara. Och då menar de det att det skulle vara bortom rationellt tänkande och det skulle uppstå främst från skräck och skräckinjagande naturupplevelser. Och då börjar folk måla sånt här, och det finns ju vissa romantiska konstnärer, och då står de inför stora skeppsbrott eller enorma högar med is uppe i ishavet, det är liksom sådana otroliga naturscenerier och sånt där, va? Och de som skrev böcker, de gjorde samma sak, de använde fasansfulla, liksom skräckenjagande grepp, och då blev det gotik, va? För att man ville liksom ge folk stora, hemska eller jättestora känslor, så folk liksom transcenderade från det normala läget, så att säga. Hänger med? Men då fanns det också romantiker och gotikskrivare, eller gothic novel writers, som sa att det var absolut allting med det rationella att göra och människans rationella uppfattningar. Så att när jag läste litteraturvetenskap, då var the sublime ganska klart och tydligt begrepp sådär, men nu har jag förstått att det fanns de som tyckte precis tvärtom på den tiden när det begav sig. Och det är väl kanske det viktigaste. Inte vad vi tycker idag om någonting som skedde då. Hänger ni med? Jag är luddig. Och vi ska titta här nu på den första romanen. Castle of Otranto, 1764. Det här räknas som den första gotiska romanen. Jag glömde en sak inom populärkulturen. Naturligtvis, gothic hårdrock. Det är absolut påverkat av hela den här skräckromantiken. Kommer på nu. Hur jag kunde komma på det när jag såg honom vet jag inte. Men det var så här. Horace Walpole. Det här är ansett som den första romanen som innehåller allting som är typiskt för gotiken. Det ska vara en tyrannisk slottsherre.
Centralt i handlingen ska vara medeltida slott gärna, det ska vara mörka gångar, svagt upplysta salar och sådär va. Och sen, det skulle gärna vara övernaturligt, men de här övernaturliga inslagen, de börjar inte komma in i den här genren först i slutet på 1700-talet, kring 1800 ungefär. Och sen kommer då nästa hjälte i den här genren, och det är Schiller. Och han skriver då på tyska, och då heter det Schauerromantik. Och det var ju sensationsmättat och det var våldsdominerat. Och de här killarna, de skrev ju också dramatik, alltså teaterpjäser. Och det var lika där, det skulle liksom, blodet skulle spruta. Splatter movies ligger i lä, hur de spelade teater på den här tiden. Alltså det var helt sanslöst vad blodet sprutat. Och de hittar på världens contraptions, prylar som de drar i, och det kommer in monster och vampyrer åt alla håll och kanter, och de tar ihjäl varandra hit och dit. Det var alltså, de var inte kloka, det var helt otroligt. Och jag läser, jag har ju läst, jag är inne i teatervärlden och jag har läst teatervetenskap och skrev lite grann om det här och häpnar. Och det var inte alls ovanligt att kvinnor svimmade i stolarna på teater, i teatersalongerna på den här tiden. Och så började det utvecklas åt det mer övernaturliga. Och Schillers sena drama, Andeskådaren, handlar om en ung man som råkar ut för till synes övernaturliga krafter. Men så visade det att det var ett hemligt sällskap som hade trixat med honom. Va? Och nu kommer jag till någonting som kan verka helt apart i det jag pratar om, men det kommer knyta ihop längre fram. I Ingolstadt så bildades ett sällskap som hette Illuminati. Och det gjorde de 1776. Och det dröjde inte många år först det blev totalförbjudet. Därför att Illuminatis manifest sa att man ville lägga grunden till en reformation av världen genom den här sammanslutningen av goda män som skulle motverka ondskans omoral. Va? Och de vill i hemlighet, och det finns också skrifter på det, avskaffa Europas monarkier och även påvestolen. Så ni förstår vilket hot de här utgjorde på den här tiden. Därför de blev totalförbjudna och de gick under jord. Och vem vet, det är mycket konspirationsteorier om de finns kvar. Och att de står bakom den här amerikanska sedeln, den här Novus Ordo eller vad det heter. Va? Den här nya världsordningen. Men det ville de på den här tiden. Och tänk nu, kom ihåg ordet, det var i Ingolstadt. Och det är viktigt i sammanhanget. I slutet på 1700-talet. Tillbaka till den här herren. Över hela Sverige så spelar man Schillers dramer. Den här som heter... vad heter den nu då? Den heter, jag kan ju inte tyska, Rövarna. Spelas oerhört mycket i Sverige på landsortsteatrarna i Sverige. Och när man läser kritiken från den här tiden så förstår man att vi skulle inte alls njuta av den här teaterpjäsen. Min dam, kom fram! Vad gör ni där i mörker? Och så deklamatoriskt, ja, da, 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 da. Det var liksom dramat på den tiden. Så det tror jag inte skulle skrämma oss särskilt, men på den tiden gjorde det. Och här har vi superstjärnan. Jag tycker det är jättekonstigt att inte hon finns mer med i litteraturhistorien. Hon skrev oerhört mycket romaner som blev blockbusters, eller vad säger man i litteraturen? Ja, bestsellers. Den här till exempel, Mysteries of Odolfo, det här är riktigt... Den här påverkade mycket i den här genren. Och den här kom ut 1796. Hon gjorde många sådana här romaner. Och där innehåller alltid, nästan alltid, en ung, oskuldsfull kvinna. Och en ung hjälte. De håller ihop. Och så kommer de ifrån varandra i ett mörkt slott. Och är med om fasansfulla upplevelser. Men så kan de då återförenas på slutet. Sådär riktigt romantiskt. Och så jag menar, det här var... En fantastiskt populärt att läsa det här. Och på den här tiden då läste man ju högt för varandra i sällskap helst, eller gärna sådär. Men helst så läste man i sängkammaren sådär, för man älskade att chockeras. För det var ju verkligen snaskiga historier. Jätteroligt att läsa. Den här till exempel.
Det här är en super succé, munken. Och då kan ni tänka er en sexuellt frustrerad herre. Det är det handlar om. Och den här romanen är påverkad av Radcliffe. Den kommer ut 1796. Och det handlar om en munk i celibat. Och för er som inte vet, ja, alla vet vad celibat är, helt klart. I alla fall så, då kan jag då säga att han utmanas, och förmodligen i en mardröm eller en dröm. Eller vad säger vi, wet dream idag. Så utmanas han av den sexiga häxan Matilda. Och nu blev det riktigt chock. Alltså folk blev chockade när de läste den här. Det står i tidningen. För att det är så att med hjälp av häxan så blir han övertalad och våldta en ung vacker flicka. Efter att han har mördat hennes mor. Sen när han kommer till sans där, förmodligen vaknar upp på något sätt ur någon dvala. Så inser han att han har mördat sin egen mamma. Alltså har han våldtagit sin egen syster och begått incest. Och just det att det var incest, det var det värsta i romanen. Folk blir sådär. Det var jättekul. Och sånt här älskar man att läsa. Oerhört populärt. Mycket mer populärt än vad vi kan föreställa oss. Både i böcker och på film. Det var ju de två stora populärroman, liksom, eller inte film, på scenen. I operor och på talteaterscenen. Den här till exempel, kanske den mest spelade av alla dramatiker kring sekelskiftet 1800. August von Kotzebue. Han gjorde väldigt många populära pjäser. I Sverige fanns det mycket teaterscener ute i landsbygden, i lador och sådär. Teaterlador har man hört talas om. En finns ju kvar i bra skick i Ludvika, va? Nej. Ja, det är Ludvika. Ja. Och ja, jag har stått på den scenen, så jag borde veta. Och så den här pjäsen Korsfararen översattes 1904 och spelades 140 gånger på ett par år i Sverige. Och det var otroligt mycket på den här tiden. Och det här var full med sån här blodig dramatik, och vampyrluckor uppfanns kring den här tiden. Det första riktiga falluckan, de bara drar undan golvet för den som står på den. Det var jättehäftigt, tycker jag. Nå, och nu då har vi kommit fram till några år efter 1800. Och de tre kanske mest betydelsefulla texterna. Det är Frankenstein eller den moderna Prometheus, som den heter i sin helhet. Frankenstein och The Modern Prometheus. Och så kommer The Vampire. Och Fragment of a Novel skrevs, det här nämligen skrevs samma sommar. Det ska jag komma till. Frankenstein, Mary Shelley, publicerades då 1818. Och The Vampire 1819. Och samma år då den här Fragment of a Novel av Lord Byron. Och den publicerades i hans samling som heter Mazeppa 1819. Och det här är ganska intressant, alla de här årtalen som jag då rabblar. För nu börjar det bli intressant. Det här är den ökända sommaren 1816 i Schweiz. Det var en regnig, åskig, stormig sommar. Det hade varit ett stort vulkanutbrott, förmodligen på, jag tror att det var Borneo. Och askmolnet drev norrut och la sig över Europa den här sommaren. Man vet att det var inte en solglimt på hela sommaren. Och då var det så att Lord Byron här, han hade varit tvungen att fly England lite tidigare. Han är den första superstjärnan, den första riktiga celebriteten, brukar man säga. De här lever som rockstjärnor, kanske till och med mycket värre. Vi pratar incest, vi pratar, vad heter det på svenska, adultery, och vi pratar nästan så att de går utöver, vad heter det, ja, de här är ju 16 år då när de träffar den här snubben. Nu är de 18, de här två. Och det är så här att Lord Byron, han hyr den här villan. Bjuder in det här gänget, det här är ett skiv i det här laget. Han är där 25 år. Berömd i hela Europa, kanske hela världen. Lord Byron har plockat med sig en ung sökgosse som heter Polidori.
med författarambitioner. Och officiellt då säger han, den här Polidori, han är läkare, en utbildad läkare, så han är officiellt Byrons läkare. Men förmodligen så, Byron han svängde åt båda hållen så att säga. Och så. Så de här var nog älskare, tror man. Man rökte opium i massor, man drack laudanum, vilket var opium upplöst i alkohol, man drack massa vin. Det var the drugs of choice, som man brukar säga i dokumentärfilmer om de här. Och de hade friskt med förhållanden till varann. De här hade precis gift sig sommaren 1616. Och när de sticker ner till Schweiz då. Och de här var styvsystrar, Claire Clermont hette Mary Clermont och lite andra namn. Alla hette Mary på den här tiden. Mary Shelleys mamma hette Mary Wollstonecraft och hon var ju då förmodligen den första riktigt stora feministen. Hon var också väldigt liberal när det gällde kärlek. Fri sex gällde på ett tid. Det var rätt vanligt bland högre ståndsmänniskor med fri sex filosofier. Och hennes pappa också var en sån. Och de här, och så dör Mary Wollstonecraft och Mary Shelleys pappa blir fri. Gifter sig då med Mary Clermont, eller Claire Clermonts mamma som heter Mary Clermont. Och de här har 3 månader mellan varandra. Och så ska vi då titta på, de här var förmodligen älskade också sedan ett par år tillbaka, medan de här två höll ihop. Jag kommer till mer om det här så småningom. Men en sak var det, Lord Byron skriver i flera brev att, ja men och så den här voluptuous bruden då som klänger på mig, och man är ju inte mer en man, det här, ni vet, i feministdebatten idag. Och sådär, så att de här får ett barn och de är tvungna att sticka tillbaka, så att 1817 i London så föder hon Lord Byrons barn, en dotter, dotter Allegra. Men i alla fall, den här stormiga sommaren så tycker Percy Shelley och de här, de sitter och läser de här romanerna som jag gått igenom, bland annat. Och så säger Percy Shelley, som är ett litterärt geni, det är ju faktiskt ansett som än idag, skriver fantastiska, ja vad ska man säga, både på prosa och poesi. Och då säger han, men de är ju tråkiga de här romanerna. De sitter fram, packade framför brasan och dricker vin och röker på där friskt. Va? Det gör de alltså, de är höga som hus hela tiden, förmodar jag. Och då säger Lord Byron, okej, nu ska vi se vem som kan skriva den mest spännande, om vi kan skriva mer skräckinjagande litteratur själva. Varpå de här tar upp utmaningen. Hon får inte till någonting. Långt, långt senare så skriver de en massa annat. Men de försöker allihop. Och det är då den ökända natten i litteraturhistorien. Det är ju när Frankenstein-boken kommer till och The Vampire. De kanske 2 viktigaste skräckromanerna i hela genren. Och Byron kan ha skrivit den här A Fragment of a Novel, skräck, en kort skräckhistoria, något tidigare. Men det är under samma sommar i alla fall. Percy Shelley skriver lite andra grejer som inte räknas som skräckroman. Det har han gjort långt tidigare och det kommer jag fram till. Men den här sommaren, kanske under en natt i juni, så skapas liksom hela den genren som vi har med oss än idag. Och så här såg huset ut då, när det begav sig, när de var där. Liksom, det är någon som har gjort det här då. Och så här ser det ut idag. Och i kulturkretsar så är det här ett världsberömt hus, det är privatägt. Nå, här då, Polidori's The Vampire. Och titta på det så här, by Lord Byron. Den som köper den här boken just när den är nypublicerad tror att det är Lord Byron. Och Lord Byron tackar ju ta emot. Det här är ju en bestseller. Och det blir världens intressantaste kontrovers mellan Polidori. Båda drar nytta av den här, liksom att folk, att de missuppfattar. Jag tror till och med att förlaget missuppfattar den som har skrivit den här. Det är lite intressant. Och vi ska nu titta på berömda efterföljare till de här böckerna. Frankenstein och The Vampire framförallt. Och för det här blir ju en explosion av skräck över hela världen i princip.
Och jag kan säga nu redan innan, jag har pratat med Jim och han har gett massor med förslag på amerikansk gothic novels. Och det är en hel genre av amerikanska, fantastiska, Edgar Allan Poe och massa till, va? Men jag har valt att lämna dem där här, det blir så mycket. Jag har mycket att komma med kan vi säga. Men de är lika bra och viktiga i sammanhanget, då lägger jag till det där. Men vi har ju den här naturligtvis, Ringaren i Notre Dame. Det räknas som en gothic novel. Och Victor Hugo han skrev en hel del sådana här, mycket fasansfullt i den. Och sen så då en jätteviktig bok som jag tror att de som håller på med Vampyr Live känner till. Men den är inte så känd idag. Carmilla av Sheridan Le Fanu. Och sen så har vi då Dracula. Nej, Dr. Jekyll och Mr. Hyde naturligtvis. Skräckromanens skräckroman när den kom. Helt otroligt vad den skräckslogs. Vad heter det? Skräck i folk. Och så naturligtvis Dracula och Bram Stoker som plockar upp en massa folklor och läser tidningar och så träffar en kille och han har haft lite ned, han har inte haft som flyt på ett tag med Bram Stoker och så träffar han en kille och så tar de in på ett hotell och så skriver de och skriver och skriver och så blir det här. Nå! De här efterföljande och på den här tiden, från den här tiden och framåt ända till sekelskiftet 1900 så är man fascinerad över framförallt motsatser. Och det är väldigt bra om man ska skriva dramatik. Och vad är det för motsatser då? Jo, det är ju i den här till exempel, Ringaren i Notre Dame. Den som är ful behöver nödvändigtvis inte vara ond. Han är ju jättekärleksfull. Det är bara ingen som tror det för han är så ful. Och så har vi då Carmilla. Jag kommer att prata om Carmilla senare vad det handlar om. Den som är vacker utan rynkor behöver nödvändigtvis inte vara ung. Och då Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Den som är trevlig på dagen behöver nödvändigtvis inte vara det på natten. Och naturligtvis en klassiker. Den som är ond behöver nödvändigtvis inte vara ful. Så det är jättehäftigt det här faktiskt, tycker jag, hur de använder det här. Och så någonting, en annan man som kanske är bortglömd idag. Min ålder och äldre kanske känner till att den första strofen i en längre dikt som heter Tomten, det var han är känd för. Den här mannen, han var viktig i svensk kulturliv på 1800-talet, det ska ni veta. Och jag håller på med Carl Larsson och det är Carl Larsson och han är jättebundisar, konstnären Carl Larsson. Nå i alla fall, han gör Vampyren redan 1848 i de här kortingen. Det var samma ägare som kom ut samtidigt. Och han var från Jönköping. Men nu bor han då på Djursholm. Och jag kan berätta lite kort då varför jag menar att han var så stor. Han var författare, han var skald, han var journalist. Och allting är på elitnivå, alltså toppnivå. Han var språkvårdare, religionsfilosof. Det är han som kommer ut med den här boken så han får sitta i rättegång. Den här Bibelns... vad heter det? Bibelns historia om Jesus, någonting sånt där. Där han förnekar treenigheten och han trycker på för religionsfrihet. Och det fanns ju ingenting som, man måste tro på den kristna Jesus, eller den kristna tron, alltså man måste tro att Jesus var gudomlig. Och det fanns, man fick inte tro på någon annan religion i Sverige då på den här tiden än kristendomen. Och man fick absolut inte vara ateist. Det var också förbjudet. Och han var alltihop. Och han var då översättare och han var kulturhistoriker. Han drog otroligt mycket folk till sina föreläsningar på universiteten runt om i Sverige. Han var vår första kulturhistoriker på Stockholms universitet. Och nu då, en målning. Nu pratar jag lite om konst där, sticker jag in med. En adelsman som heter Philip Burne-Jones som målar den här 97. En monokrom målning. Och ni ser ju det ser mer ut som hon håller på med något annat än att hon är vampyr. Men vad gör hon egentligen? För nu ska jag prata om sex. Den här målningen inspirerade Rudyard Kipling, ni vet han som skrev Djungelboken, och väldigt mycket annat. Men han är också känd i Sverige enbart för Djungelboken.
skulle jag vilja påstå. Och han skriver ett poem som heter just The Vampire 1897, som blev känt då. Och varför jag vill prata om sex? Jo, därför att det här, allt det här pågår under den viktorianska eran. Och drottning Victoria, en ung, väldigt pryd kvinna. Pryd, det är en sån som inte ens vill andas att man är intresserad av sex. Och man var besatt av kyskhet under i princip hela 1800-talet. Och jag tror personligen efter att studera det här lite grann att det handlar om en reaktion emot de föregående århundradena. För då var det precis tvärtom. Och man skulle ha känslorna i kontroll, stiffa på lite, ni vet. Inte visa någonting, 1800-talet, engelsmännen som erövrade hela världen. En tredjedel av världens landmassa var målat rött, som var då engelsmännens färg, ungefär, roughly. Och alla gick omkring så här. Och inga känslor, ingen sex. Och sådär. Och hon regerade från, alltså under hela hennes tid. Hon regerade från 1832. En del säger 31, en del säger 33. Då lägger jag mig mitt emellan. Det beror på vad hon skrev för papper. Ja, och en del håller med mig. Jag tror att jag tycker att det var 32. I alla fall så regerade hon då till 1901. Och under hela tiden hade hon ju total dominans över kulturuttrycken. Hon hade inflytande, kan jag säga. Finns det en person jag skulle åka tillbaka i historien och sparka undan, så är det henne. Och möjligtvis Luther och någonting. I alla fall. Så att kyskhet och prydighet. Och då förstår ni, när de här målningarna kommer och romanerna kommer som bara osar sex. Ni förstår ju, det är liksom, det måste ju ut någonstans. Eller hur? Nu är det ju så fritt med sex, nu kan vi ju, behöver vi inte ens prata om det, för vi går in på internet och så har vi allt det vill. Direkt i lillfingret. Så att det är ju liksom, nu är vi inte så besatta av det, eller är vi det fortfarande? Det är intressant. Nå, och naturligtvis då, så är det dessa unga flickor som är symbolen för den förtryckta sexualiteten. Va? Och allt i böckerna så beskrevs de med ord som voluptuous och the wanting smile. Och så kan ni översätta bland er själva där då, vad det liksom ska tyda till. För det är liksom koppling till kvinnlig sexualitet och kvinnlig promiskuositet var ju liksom övertydlig på den här tiden. Va? Här, Carmilla. Lite senare, andra utgåvan av den, så är den här D.H. Friston som gör illustrationerna, fulla boken med såna här bilder. Och det blir alltså en undergenre till gothic med lesbiska övertoner i böckerna och sen filmerna. Och framförallt på 1960- och 70-talets B-filmer inom vampyrgenren så är det ju jättemycket lesbiska vampyrer. Och här ser ni vad hon gör liksom, ja, det är liksom, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Och de här bilderna förstärker då det pornografiska, skulle jag säga, i de här böckerna. Och så. Och det här är en tradition som håller i sig. Det måste vara jättemycket sex, speciellt med vampyrer. Av någon udda anledning så kopplar man fasansfull död med livsbejakande sex, hur man nu får ihop det. Nu ska vi gå upp på lite dramatik. Det här är en pjäs som heter En vampyrberättelse av Moira Bufini. Och den här sattes upp, det här är en bild från Västmanlands teater i fjol som sattes upp där av Kulturskolans teaterlinjeleder. Och det är jag som var scenograf och plockat fram lite och skapa lite grejer här. Så. Och jag skulle vilja säga att den här pjäsen som har urpremiär på vad heter nu, National Theatre i London 2008. Och sen dess så är den en klassiker, spelas i hela världen. Det är ett mästerverk. Har enormt många bottnar. Och jag säger, när hon gör den här, så skulle jag vilja säga att Moira Bufini, hon har tagit delar ur The Vampire. Hon har tagit delar ur A Fragment of a Novel av Byron. Och så har hon tagit lite ur Carmilla. Och så har hon tagit lite ur dagens mänskliga vardagsvampyrer från tv och film. Och så har hon blandat ett mästerverk. I pjäsen handlar det om två kvinnor som har levt, en ung och en lite äldre, som har levt genom tiderna. Precis som i Carmilla, det är det den handlar om. Och så har vi då figuren Darvel,
och hans öden som är tagen direkt ur A Fragment of a Novel. Och så har vi Lord Ruthven, kanske en av de mest kända av äldre vampyrer, som är då huvudfiguren och den blodtörstige figuren, vampyren i The Vampire. Och efter Lord Byron hade tagit på sig som att det var jag som hade gjort The Vampire, så kallar Polidori, säger han att jag skrev ju Lord Ruthven med Byron som modell, som en blodtörstig vampyr. Och så tycker jag också att jag ser lite inspiration. I slutet på den där The Vampire som alla trodde Lord Byron skrev, så ligger ett brev och lite text där Polidori beskriver Lord Byron och lite grejer sådär. Och det använder den här Bofili och gör ett kok och ett mästerverk till en pjäs. Så, nu kommer vi då till operor. Det är inte en oföraktlig del av hela den här genren. Innan jag berättar om den här bilden som är en opera, så säger jag att operorna skrevs nästan omedelbart. Det kom ut en roman och så skrev man en opera på det. Och den här 1823 så kom en opera, inte den här bilden, men det kom en opera på Frankenstein och The Modern Prometheus som hette Presumptions och The Fate of Frankenstein. Liksom, ganska kul tycker jag. Och den spelas på English Opera House och den kom alltså bara 5 år efter Frankenstein. Och på bilden här nu så har vi operan Der Vampyr från 1828 och den är byggd på en pjäs som kom tidigare då, som hette Der Vampyr oder Die Totenbraut från 1821 av Heinrich Ludwig Ritter, som i sin tur då var baserad på The Vampire och Polidori 1819. Så det bara matas ut sån här kultur nu. Så att och på den här tiden så kunde man inte sitta hemma och ta emot kultur, man var tvungen att gå ut. Så det fanns liksom riktigt överallt, även i Sverige som är liksom väldigt utspritt med teaterscener, så fanns det hela tiden runt om i Sverige. För de här operorna kom till Sverige också och spelades friskt. Och här är en modern musikal som heter Vampyrnas dans av Jim Steinman, byggt på filmen The Fearless Vampire Killer av Roman Polanski. Jag har varit alldeles nybad då, så gick vi på YouTube, det finns där. Den är jättemärklig och han spelar själv i den från 1967. Jättebra gjorde den. Det är så här udda. Så den ska ni titta på. Och nu ska vi titta på filmdukens vampyrer då, så här från början till slut. Från början så var det då avskyvärda vampyrer generellt. Va? Och så övergick de då till sexiga vampyrer. Och nu för tiden så är de då även mänskliga med vardagsbekymmer. Och så har de gått över till att bli supersexiga, framförallt de manliga vampyrerna i tv-serier och filmerna. Det är ju rena vampyrhunkarna allihop. Och så på slutet så ska de hjälpa oss människor mot andra onda makter. Snacka om att gå ifrån liksom genrens bas. Men ja, jag tycker att det är bra. Och de här vampyrerna som liksom ska hindra människor. Nej, jag vill inte bita dig för du får inte bli vampyr för du är alldeles för bra för det. Okej. Okay. Det var Dracula skulle ha sagt då. För det här är en variant av Dracula som hette Nosferatu. Då blev det filmer som inte direkt följer grundstoryn och grundplotten. Som heter Nosferatu, en symfoni i skräck om 1922. Omedelbart totalt förbjuden i Sverige. Och långt in på tv-eran, i Sverige fick vi tv långt senare, vi fick en nationell tv 47 tror jag. Något sånt i USA. De är amerikaner här framme. I Sverige så fick vi väl nationell tv i slutet på 50. Och det började komma ut bland vanligt folk i mitten på 60-talet ungefär. Eller hur? Ni som är min ålder, ungefär så. Och då först började det kanske komma någon enstaka sån här film. Så att vi var långt efter och lika chockade vi. Oj, finns det sånt? Och så blev det förbjudet igen. Och här har vi då en klassiker som bryter in det där att det skulle vara fasansfulla vampyrer i början. Det här är
Är det någon som vet vad han heter? Bela Lugosi. Yeah! Okej. Okay. Är det här Bela Lugosi eller är det Dracula? Vet han det själv? Den här killen, han blir helt fast i sin roll. Snacka om typecasting. Han fick bara göra såna här roller. Och då ska ni veta att 1931, när han gör den här filmen, Dracula, så hade han börjat göra Frankenstein. Men han fick ju inte prata. Han var ju så stolt när han kom från Ungern. Och han ville tidigt bli skådespelare, och hans föräldrar tyckte absolut inte att han skulle bli läkare eller en eller annan. Men han kämpade på. Och han förstod att han måste lära sig att prata riktigt, va? Så redan innan han kom till USA så lär han sig att prata proper på engelska. Sådär, va? Han hade väl brytning, och det var ju det han använde som Dracula. I am Dracula, and I bid you welcome. Sådär, va? Men han var så privat. Han var superartig och jättetrevlig. Men han blev grav narkoman och alkoholist, för han fick ju ingen jobb. Mellan de här B-filmerna som han gjorde i parti och minut så gick det några år, och så gjorde han ett sjok med dåliga filmer igen och sådär. Så han skaffade sig inkomst genom att ligga i öppna kistor med den här outfiten och gjorde radio- och tidningsintervjuer. Ja. Bland annat. Sådär, va? Så han levde helt i den här rollen, stackaren. Och det gick inte bättre för Boris Karloff, som tog över Frankenstein när han hoppade av. Han hoppade av för han fick inte prata sitt fina brittiska, som han tyckte han hade. Och Frankenstein gick ju bara... Ni vet, där va. Och så framställdes de två som antagonister och ovänner. De var bästa polare. De söp ihop. Och Karloff, Boris Karloff, som Frankenstein hette då, han gick inte bättre för. Han var väl också bara Frankenstein hela sitt liv, stackarna. Ja. Och så sen går vi vidare in på 70-talet. Då börjar Werner Herzog flippa ur. Då gör han såna här Draculas. Och den heter Nosferatu, nattens fantom. Och nu börjar... hon står där och ska tvätta sig, och så står hon framme i spegeln. Så ser hon bara en skugga. Men hon ser ingen spegelbild förrän han ställer sig bredvid så här. Och så står han alltid så här med långa naglar. Sådär, va? Och så pratar han jättekonstigt. Vad är han heter, skådisen? Jag har glömt bort. Det är Klaus Kinski. Klaus Kinski, ja. Ja. Han gjorde en annan udda film. Och så springer alla de här tjejerna som ser ut så här med långt 70-tals snittben i hår och spikrakt med genomskinliga nattsärkar hela filmen igenom. Det är jättemärkligt. Det är lite för genusdebatten, kan man säga. Ja. Och så lite modernare Dracula. Så här såg han ut 1994 i Coppolas Bram Stoker's Dracula. 92. Vad är det han har där? Ja. Men nu börjar de få vardagsbekymmer, vampyrerna. Alltså, liksom, vad ska jag äta till middag? Sådär. Älskar hon mig. Och du vet. Och så då naturligtvis. Nu börjar mansvampyrhunkeriet spela sin roll här. Neil Jordan regisserar den här. En vampyrs bekännelse på svenska. An Interview with a Vampire på engelska. Skriven av Anne Rice, som gör radda vampyrböcker, romaner. Och det är massa komment varje år i USA kring hennes litteratur. Framförallt nere i, jag tror att det är enbart nere i New Orleans. Som hon har sånt. Det var en jätteintressant dokumentär om en kvinna som blir doktor i vampyrism. Som var där och var med på sitt där för halvår sedan på SVT Play. Men de här två nu då, filmens också antagonister. Brad Pitt och Tom Cruise, som bantar ner sig rejält. Han var super skinny här, va? Och så målar man på lite brodådra på de här stackarna. De tyckte så illa om varandra att spela in där, så att de har inte träffats sen dess. Men jag har hört rykten att de ska göra något, kanske. Who knows? Och snacka om blockbuster, vad de än gör. Sitter och diskuterar ett bord, skriver sälja bra som helst. Och de här killarna börjar nu sitta och intervjuer och presentera vardagsbekymmer. Oj, hur ska jag göra med det? Och de där och mig. Och han tyckte det om mig och jag blev så hemskt. Sådär. Jaha, okej. Okay. Det är något annat än vad Polidori skrev, kan jag säga. Och så lever de igenom tiden och sådär. Och de dör ju aldrig. Och
ska vi äta råttor istället? Måste vi äta människor? Och det är liksom ett genomgående tema härifrån och framöver i filmer och böcker. Och så kommer Van Helsing som bryter det lite grann. Det här är jätteroligt. Med dagens teknik så får man se. Alltså det är jätteroligt hur skickligt de är förvandlas fram och tillbaka på bara några ögonblick genom till vanliga vackra kvinnor till fasansfulla monster. Så här fram och tillbaka bara så här, när de blir förbannade då kan de inte styra sig. Och då släpper de masken så att säga. Och så försvinner tänderna så här på ett ögonblick. Jättebra gjort. Jag tycker det här var kul att se. Och sådär. Och så Van Helsing springer omkring då med sina märkliga attrapper som är någon form av 1700-tals variant av steampunk, ja, alla grejer. Sådär, jättefräna prylar som de har. Kul att se. För alla som älskar steampunk fast i en annan form, vampyrfolk kanske, ska titta på den här serien. Jättekul. Och så hunkarna då. Nu är det här en vampyr tror jag. Visst är han någon varulv det här va? Men ni förstår. Så här ska det se ut idag. Jag tycker jag var riktigt blek. Och så var det en, jag gjorde en, nu ska jag inte gå in på något kanske. Men jag gjorde mitt genrep över Skype, några vänner i Dalarna. Och sa så här, ja alltså, och du vet ju vad små tjejerna använder de här killarna till, så du måste ju ta med. Okej då, sådär. Så det här är riktiga, ja, flickfavoriter. Och den senaste i raden, mycket intressant. Kommer du ihåg pjäsen som jag var med och satte upp på Länsteatern? Det här är en film byggd på den pjäsen som heter Byzantium. Teaterpjäsen heter En vampyrberättelse. Den här kom i fjol. Finns på DVD. Snacka om vardagsbekymmer. Alltså, oj, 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 det är hennes mamma. Hon lever genom tiden och hon måste tyvärr äta en och annan människa ibland. Men för det mesta så tar hon någon råtta eller någon bara sådär va. Och här har hon då om nödtvång dödat en kille och så. Och ruelse, ruelse. Hubba, hubba. Och nu ska vi lämna vampyren och gå över till monster och Frankenstein. Och det här är en intressant bok. Har ni inte läst den så måste ni läsa den. Och läs den med lite samhällskritik. Alltså positiv sån. Mats, ja. Det finns säkert att hämta på Gutenberg. Ja, ja, den ligger fritt på nätet. Det är bara att ladda ner gratis. Det finns på hur många ställen som helst. Ni kan ladda ner den. Om ni har iTunes så finns det gratis där i 70 olika varianter. Men ta gärna så nära originalet som möjligt. Gärna tredje utgåvan. Det här tror jag är första utgåvan, ja, 1818. Och då visste man inte vem som hade gjort den. För hon gav ut en pseudonym först. Och då trodde man att det var hennes man, Percy Bysshe, som hade skrivit den. Han var med och redigerade åt henne. Välkommen in! Kom in och sätt dig. Det här är, den är bra skriven framförallt. Jag tycker hon är skicklig författare. Jag har inte läst alla hennes andra böcker. De gick jättebra på hennes egen tid, men efteråt så har man glömt bort dem. De är också bra. Mycket åt det här hållet också. Nå, då ska vi titta på det visuella. Det här gavs ut i, tror jag, tredje utgåvan 1831 av en Theodor von Holst som gör sådana här kopparstick. Och då har vi då Dr. Victor Frankenstein som det här är ögonblicket när skapelsen, the creature, varelsen vaknar till. Och han är ungefär dubbelt så stor som honom och han är ju minst lika chockad som han. Han är ju ingenting, eller vad är det? Liksom, han vet ju inte ens om sig själv, han bara lever på något sätt. Va? Jättekonstigt känns det. Och han flyr ut i natten. Han är på universitetet och forskar fram det här i hemlighet. Inte i slottet. Och sticker ut i staden. Och Frankenstein, vad har jag gjort? Det var det hemskaste jag har gjort någon gång. Så här, han är jättestolt fram till den här vaknar upp. Då ser han vad det är han har ställt till med. Vad är det för vidrig varelse? Och om man tittar här bak så ser ni något intressant. Det här är ett elektriskt instrument. Lägg det här på minnet. Det är oerhört viktigt i sammanhanget. Och så ska vi titta på första Frankenstein-filmen. Den här kom faktiskt 12 år före första vampyrfilmen. 1910. Alltså filmen var ju ny.
Och då gör man en skräckfilm. Man brukar säga att var det ändå inte kanske skräckfilmen som lanserade filmen som nytt medium? Visst, det fanns ju några, det kom några vilda västernfilmer, men de kom lite senare alltså. Det här 1910, fantastiskt bra. Och så har vi då naturligtvis klassiken. Boris Karloff. Och 1931, och han såg likadan ut i nästa film också, The Bride of Frankenstein, 1935. Och så ska vi då titta på den här som gjorde anledningen till att jag ville göra den här. När jag såg den här på stan. Jag, Frankenstein. Men så började jag läsa på, vad, jag har inte sett den tyvärr. Jag har inte haft möjlighet, men jag har läst på. Vad handlar det om? Ja, så Victor Frankenstein, han fryses ner någon gång. Men han, har du sett den? Ja. Ja. Då får du se om jag har fel. Men han är inte med i den här filmen. Nej. Det här är skapelsen, varelsen, the creature, monstret som vi säger idag. Ja. Det säger hon också faktiskt, för Victor Frankenstein kallar sin skapelse för monster på slutet i boken. Men hon skriver liksom inte det som när man läser utifrån, utan det hon lägger i munnen på sin egen eller på Victor Frankenstein som har skapat monstret. Så den här, om den här ska vara konsekvent, så ska det film heta Jag, varelsen. För det här är monstret. Och det märkliga med den här filmen, att monstret har vaknat upp igen långt i framtiden för att rädda mänskligheten ifrån gargoyler, som de här heter. Är någon som vet vad gargoyler är? Det är väl skastyr som var till liv. Ja. Alltså ja, de vaknar till liv, de kommer från någon annan värld. Men ja, i alla fall. Och de här vill då utrota mänskligheten och världen. Har jag förstått det rätt? Ja. Ja. Okej, Frankenstein ska rädda mänskligheten. Det går helt stick i stäv, precis mitt emot. Det lackar rakt mitt emot Mary Shelley och hennes intention med sin bok. Jättespännande. Jag måste se den här. Men som sagt, det borde heta Jag, varelsen. Och jag vill säga det att romanen Frankenstein var i princip okänd i Sverige och andra delar av världen när man inte talar engelska. Utan Frankenstein-romanen blev känd 1931 med Boris Karloff. Det är lite spännande. Så det inflytande, utan vad hade ett tyskt inflytande? Schauer-skräck. Och nu ska vi då titta på lögner och myter och påhitt. Och som nätet florerar av alla möjliga varianter om varför och hur och vad är som har gett en intryck till Frankenstein och givit in impulser till Frankenstein, va? Och rena påhitt i stora böcker som påstår sig vara rena fakta och jag grävt i 40 år i sådär och så liksom kan man bara avfärda det där är ren lögn, det kan jag bevisa genom en snabb koll och så. Men finns det, eller är det troliga inspirationskällor för Mary Shelley, alltså i allt det här? Jag har gjort rätt mycket research. Dels för mina böcker och dels för det här. Så att det jag kommer nu så här, vem vet? Oj, jag ska gå tillbaka förresten. Jag missade det här. Vad jag vill fråga er. Alltså, är det någon som vet vad allegori är? Allegori är en uppenbar symbol för något annat. Va? Man kan säga en allegori. Ja, just det, vad ska jag ta som exempel? Jag är så dålig på att säga allegorier. Men alltså, det är alltså en symbol istället för markör för hur fel det kan gå. Jag pratar om boken, romanen, Frankenstein. Hur fel det kan gå om man går för långt i sina vetenskapliga försök. Och det är ju liksom hela litteraturvetenskapen på det klara med. Det säger man alltid att det är vetenskapskritik, Frankensteins boken, det är. Och det håller jag med om. Och då vill jag säga, den heter ju eller den moderna Prometheus. Vad menar man med det? Prometheus? Vad var det för någon? Jo, det var en av de titanerna, de ursprungliga gudarna i gamla Grekland. Och han, nu gör jag en lång historia väldigt kort. Han tar gudarna då, som har slängt titanerna åt sidan och så har de själva stiger upp, de nya gudarna stiger upp på Olympen. Och
Och Prometheus som ser på människor att det fanns, de är lite smarta. De är mycket smartare än de andra djuren som springer omkring. Det är så här alltså. Och de är värda att få veta mer. Och de är värda att få... Ja, och så tar han då elden och ger till människan. Och det är helt klart ett symbol för kunskap och konst och vetenskap. Va? Och de andra gudarna hatar honom för det här. Och så sätter man fast dem på en klippa och så får, är det en örn som får äta hans hjärta hela tiden. Så växer ut och så äter. Och han har ont som en vanlig människa. Som aldrig, så i evigheten så har han en sådär läskigt. No. Det är just den här elden som han ger till människorna som är viktig. Det är därför, varför har hon annars Frankenstein? Och då menar hon inte monstret. Hon pratar hela tiden om Victor Frankenstein, professor. Hon menar att han är den nya Prometheus som ger kunskapen till människorna. Eller är hon bara ironisk? Det är jättelikt intressant. För att idag, jag får en tidning, jag läste på Uppsala universitet. Och då får jag en tidning därifrån några gånger per år som heter Nya Horisonter. Och nu igår kom det, och då pratar man om etik och lagar inom genetiken. Det är ett jätteproblem! Etiken ligger så långt efter. Hur ska vi forska i det här? Hela den här boken handlar om det. Etik och lagar. Eller då, som vissa andra säger, åh, vad djupt det är, det är bara underhållning. Inte håller om att tänka om så där mycket. Det finns sådana också. Och då ska vi titta på lite grann, vad kan ha gett en inspiration till Frankenstein, Victor Frankenstein, den här killen. Det här, vilken, den här ska vi läsa om. Doktor Konrad Dippel, vilken snubbe. Alltså, wow. Han är född och uppvuxen på eller i närheten av slottet Frankenstein. Vill du säga något? Nej. Nej, du sträcker på dig. Ja. Men du får inte somna här nu, för nu blir det kul. Han var alkemist, precis som Victor Frankenstein. Och sen så frångår han alkemin och så blir någon riktig vetenskap, säger att hon i boken och sådär. Han slänger Agrippa och de andra alkemisterna över axeln och sådär. De här som jag pratade om i Harry Potter föreläsning. Och han är läkare, han är utbildad alltså på universitet, flera universitet. Och han är anatomist, han är naturvetenskapare, men han är också charlatan. Han är kultledare med udda religiösa kulter. Han är äventyrare, författare och skulle jag vilja påstå mytoman ute i fingerspetsarna. Han ljuger och drar ihop valser hela sitt liv. Han blir utslängd, han kommer till en ny stad, han håller föreläsningar, han drar ihop en kult och så blir han utslängd. Han blir hatad, han blir fängslad, han sticker till nästa stad, han blir utslängd, han blir avskydd och hatad. Och han skriver massa böcker och han hittar på nya religiösa... Alltså han är en opportunist på något sätt. Va? Han försöker sko sig på... Han tar tillfället i akt helt enkelt. Han har ingen liksom linje man håller på med. Han gör bara så här helt... Men han är så pass intelligent och kunnig så han kan liksom få folk att följa sig. Va? Och så till slut så kommer han, så blir han fängslad i Danmark och så slänger de in honom i en borg på Bornholm för att hålla honom så långt borta från allting som möjligt. Och där sitter han i 7 år. Tills de får en ny regent och en drottning som friar honom då. Och då tar han sig till Sverige och så vips så är han kungens läkare i Stockholm direkt. Och så drar han igång i religiös rörelse som kallas idag för... gråkoltrörelsen i Stockholm och sådär. Och till råga på allt, den stora världsberömda vetenskapsmannen även på den här tiden, alltså Emanuel Swedenborg, som är med i alla de stora vetenskapssamfunden och skriver viktiga vetenskapliga texter, han är ju också spiritist. Han är ju den som gör de riktigt stora spiritistiska verken. Han pratar hela sitt liv med Gud och änglar personligen. Han har ju, om ni går på Leanders, det är kul, Leanders, vad heter det, antikvariat, så kan en hel länga där med utgåvor av vad han har skrivit med sina kontakter med änglarna och Gud. Va? Och det här har påverkat kulturmänniskor in på 1900-talet. Det finns en amerikansk, som jag glömmer bort med, en amerikansk arkitekt som säger att han är direkt påverkad av Swedenborg. Swedenborg,
Han är stor utomlands, än idag. I Sverige är han helt, i princip helt okänd. Den mannen, han följer Konrad Dippels nya religiösa rörelse. Tills han kommer på att det här är ju bara en... Det är, han är, vad är han skriver? Han skriver att han är avskyvärd utan etik och moral. Och så håller han på och gör experiment, kemiska experiment på döda djur och sånt där. Och testar med galvanism och det sådär, va? Och så blir han utslängd från Sverige. Och han påstår i en skrift att han upptäckt, han tog fram livselixiret och han skriver klart och tydligt att jag ska leva till jag är 135 år. Okej, okay, varför det? Varför just det tänkte jag på? Han tog förmodligen ingenting om det här, för han blev 61 år. Och vi ska titta på där han då är född. Han försöker köpa det här i slottet då. Där är Burg Frankenstein. Som hela den här mytologin kring Frankenstein pågår. Nu börjar det närma sig allt som jag sagt lite tidigare. Det här försöker han köpa för Dippels olja. Det är det han faktiskt är mest känd för, Konrad Dippel. Han gör ett avkok på benrester och sätter till en massa kemikalier som luktar värre än lik. Ökänt för sin extrema stank. Och det här var ett universalmedicin. Universalmedicin skulle bota allt. Ofta skulle det smörjas på naveln. Och, men de ville inte sälja det här släkten, Frankenstein, som han förmodligen på något sätt tillhörde. Sådär, va? Och nu ska vi titta på en karta. Nu börjar vi intrigera här. Va? Nu börjar vi hitta konspirationsteorier. Och jag håller styrt på den här. Den här kartan är ny. tyvärr hittar inte jag en karta, som jag gjorde research, så hittade jag en karta från 1814. Och jag letade febrilt och hade gjort den. För den använde jag när jag gjorde research för min andra bok i den här serien som ni såg där i början. Och den kartan visar, men ni kan leta upp det här, det står om det på nätet. Och då var det så här att på 1814 så la man om ren. Den gick så här då. Så la man om den för det skulle vara lättare att skeppa saker och ting. Och här gick den böj hit upp. Och då var det Burg Frankenstein. Här ligger Darmstadt och här uppe ligger Mainz. Så va? Så dit är det drygt 6-7 kilometer till centrum. Och dit ner är det nu drygt 5 kilometer. Men då var det 2 kilometer. Och mellan Ren och slottet. Och här är en akvarell ifrån 1813. Den här används frisk i hela den här mytologin kring vad jag håller på med nu. Hur Mary Shelley skapade boken Frankenstein, eller Victor Frankenstein. Så att årtalet är 1813. Det är året innan det ökända gänget åker på sin första trip ner till först Schweiz då, till Genève, som är en viktig del också i den här grejen. Det är nämligen så här, va? Percy Shelley 23 år. Han är gift sedan ett par år med Harriet Westbrook. Hon hade ett barn i magen och ett 2 år gammalt barn. Han lämnar henne, träffar den här unga bruden, 16 år, som är liberalt uppfostrad. Det är fritt fram med sex, även när du är gift. Och det tycker hon själv hela sitt liv, så hon går med på att de växlar hit och dit. Ja, ni ser det här jag berättat om. När han träffar henne då så blir det jätteskandal. Alltså de här, de var så ökända i hela England och framförallt i London, som ni anar inte. Folk tyckte att det var det mest skandal. Det var det också. De träffades på St. Pancras kyrkogård. Där Mary Wollstonecrafts grav är. Finns än idag. Och de låg med varandra på gravstenen. Hon blev förmodligen gravid därpå. Och det här fick folk reda på. 16 år, gravid, med ett geni. Redan då var han känd. Varför var han känd då? Jo, han hade blivit utslängd från Oxford för han hade skrivit ett skandalverk som jag kommer att prata om lite senare. Och så är hon de här nyligen styrsystrar, precis det här året. Och hon var språkgeni. Hon talade 5 språk när hon var 16 år.
Hon kunde franska flytande och de var tvungna att fly över kanalen. De hamnade i storm och höll på att gå under när de klarade sig. Och så började de då vandra igenom Frankrike så här. Och det står mycket noga i deras memoarer hur de, vad de läser. De här människorna, trots att de är så... Alltså det är mycket, mycket mer skandal kring de här än vad jag berättar. De är extremt belästa. De läser alla vetenskapsböcker som finns. De diskuterar politik på högsta nivå. De är engagerade och de läser litteratur och poesi och sådär, va. Bara den finaste sådär. Och så kommer de ner då till Genève och där vänder de om på Ren och åker uppför, eller vad man nu säger, nerför Ren då. Här ser det uppför, så då säger det uppför. Och de åker förbi Strasbourg. Och där tar de i land, skriver Mary Shelley. Och hon skriver att de träffar, gud vad det blir intressant, hon träffar nämligen studenter på universitetet i Strasbourg. Där Konrad Dippel studerade 50 år innan. Och han är fruktansvärt känd. Och de berättar, är jag personligen rätt övertygad om slottet Frankenstein som de vet att de kommer att passera. 2 kilometer från Ren. Ni såg den där teckningen. Kamma målade från Renområdet. Förstår ni? Det här är mina teorier. Det finns massor av det här på nätet. Det är jätteroligt att följa. Det tycker jag bara, men nu är det ju trams. Ja, konspirationsteorier. Det är bara en roman för tusan. Ungefär som man säger om Shakespeare. Ja, men han var ju bara 12 år när han slutade att läsa. Och han kan allt om Verona. Ja, men han var ju ett geni. Det fanns inga böcker om Veronas små gator i London på den tiden som en kille på 16 år kunde läsa. Alla fall, här har vi då en tv-serie från 2004 som heter Frankenstein. Den är rätt bra. Den följer boken ganska bra, men inte, gör några avsteg som är helt onödigt. Boken är tillräckligt bra tycker jag. Här ser vi då, syns det tydligt? Ja, här ligger han då, skapelsen, varelse, som han är stolt över. Ögonblicket innan det här, det är precis nu han öppnar ögonen där. Och han tar av den där lilla gasväven. Och det är massa slangar och kanyler och elektriska kopparvajrar. För det här är, i min tolkning så är det här Leyden Jar, alltså det första batteriet. Som gav kortvarig ström, korta impulser. Jag kommer till det där. Alltså elektriciteten är tätt förknippat med hela Frankenstein-världen. Tätt förknippat. Och jag kommer prata mycket mer om det snart. Och här sitter Victor själv och ser det där och så står det beskrivet. Jag ser hans grå ögon i den där gula huden som knappt täcker de spända musklerna och blodådrorna och allting läskigt. Så här, och alla, han har ju sytt ihop. Och han har ju hittat bara stora kroppar. Han har ju tagit från olika kroppsdelar. Så här, va? Och det här är jag skriver om medvetet. Hon är jätteskicklig. Och så vill han skapa en mycket större och vackrare man. Och det finns det också en anledning till, tror jag. Jag bara lägger ut såna här lite hangers som ni kommer ihåg. Och så vaknar han upp och sliter av sig allting och så här va. Det är som den där teckningen innan som ni såg. Och Frankenstein tar med sig bara sin jacka och springer ut på stan som den där kopparsticket jag visar. Eller hur? Så det här är precis samma ögonblick. Eller jag gör en lyckligt innan där. Vi ser det. Och så här syns det. Han ser rätt mänsklig ut. Men inte riktigt. Det är lite apart allting. Så han ser lite läskig ut. Skulle man träffa den här killen på stan? 2,10 hög. Med det här. Vad vill du ha? Hur mycket vill du ha? Jag tror att hon har Illuminati-historien som inspiration. Det här låter ju helt konstigt, men lyssna här. Varelsen, det här står tydligt i boken. Varelsen springer ut på stan, så här springer runt, kommer in på en bakgård och plockar ner kläder. Så mycket fattar han, för han ska inte springa naken. Ja, kommer upp i bergen, irrar sig långt bort, kommer bort till Ingolstadt. Och där träffar han på en familj, de ser inte honom. Han smyger in i deras lada, lägger sig högt. Är det någon som har läst boken? Har ni sett filmen? Har ni sett serien? Ja, han lägger sig i alla fall i höstladan. Och där hittar han ett hål. Och under 1,5 år ungefär så lär han sig allt om världen.
Han lär sig om kärlek, empati, lojalitet och samarbete. Precis som Illuminati 30 år tidigare ville i Ingolstadt. Och det här känner ju folk till på den här tiden. Förstår ni? Det är vi som inte kan allting som de kunde då. Det är det jag menar. Och jag är ju så kallad intentionsanalytiker, så jag gräver ju friskt efter folks bakomliggande vilja till sina konstverk. Det är min stora passion. Och jag är övertygad om att hon kände till allt det här. De läste jag. Och deras då vilja var ju, som jag sa förut, vad de ville lära världen var ju empati, lojalitet, samarbete. Och de hade till syfte att främja förståndsupplysning. Det var i deras manifest. Eller hur? Det är inte helt crazy. Jag är inte alls ute och cyklar, det är jag säker på. Och det här är helt mina teorier, jag har inte läst det någonstans. Efter ett tag så ligger han och tittar. Åh, nu vill jag hjälpa dem. Och så går han ut på nätterna och så hugger han ved åt dem och skottar upp. Och de blir alldeles förvånade varje dag. Så här. Och han som är hemma hela dagarna, det är en gammal gubbe som är blind. Så honom går han in och pratar med. Så här. Sitter hela vintern och snackar. Och tycker, gud vad du är häftig, vilken bra karl. Och så, där. Och så en dag så ser han lilla pojken i familjen. Och han har liksom, han får sån lust att bara ta pojken och ta med honom till. Och liksom bli kompis med honom och liksom. Du och jag ska bli bästisar och vi ska göra världen hur bra som helst. Och så får de se honom stå där med pojken. Och de tror att han håller på att ta ihjäl honom. Och så liksom försöker de ta ihjäl honom på alla sätt och vis. Och han springer därifrån. Och då inser Frankenstein. Okej, jag är så fruktansvärt avskyvärd så att människorna tror bara att jag är ond. Och då vänder han sig emot sin skapare. Sticker ner till Genève. Där de sitter i huset. Där hon sitter i huset och skriver. Ja, där bor hans familj. Alldeles in till huset Villa Diodati som ni såg där. Och där började han döda Victor Frankensteins släktingar, närmaste. När Frankenstein kommer tillbaka så har syrran dött. Och han förstår efter ett tag, han får ny som att den här monstret springer runt där ute. Och han börjar jaga det här monstret. Och efter mycket om så stöter de på varandra uppe i Alperna på en glaciär. Där man vet att hela det här gänget som jag pratar om tog lite nasstickar och hamnade upp på den här glaciären. Och det ingick i den här, nu när jag pratar om det här, skräckinjagande naturupplevelser inom The Sublime. Så här gör de en Sublime-grej mitt i hela boken. För de berättar noga hur det här stället ser ut mitt uppe på glaciären. Och där springer de kring och så får han se monster. Och så stannar han upp och så står han på avstånd och pratar med varandra. Och då blir det en uppgörelse. Frankensteins monstervarelsen börjar berätta för Victor Frankenstein hur han mår. Är det meningen att jag ska må så här och ni människor ska ha det bra? Varför har du skapat mig? Va? Nu får du ställa saker och ting till rätta. Och Victor Frankenstein bevekas. Och så säger han det överstiga så här. Okej, om jag skapar en motsvarande kvinna till dig, din brud. Lovar du att hon och du drar er undan världen och inte dödar fler människor och skrämmer människor? Ja, absolut! Lovar du det, då lovar jag det. Sagt och gjort. För att göra en väldigt komplicerad lång historia kort. Han sticker till England, han gräver upp en massa likdelar och tar med sig en massa tekniska attiraljer. Sticker upp till Skottland, en massa äventyrare emellan. Kommer ut på en ö i skotska övärlden. Liten ö där det bor bara en familj och han. Och i det här, jag tror att det är huset till fyrvaktarhuset, där skapar han nu den här kvinnan, eller monsterkvinnan. Och så precis när han ska sätta liv i henne med några elektriska attiraljer, så kommer han på, men ruvelse, vad har jag gjort? Nu är det ju två som kan börja slakta om de får spader. Tänk om inte han håller ord. Han är ett monster, varför ska han hålla ord? Det är här han säger monster första gången. Så han hugger ihjäl den där. Då är det så att monstret har ju tassat efter honom genom hela England. Va? Och sett att han kommer och står och tittar på när han hugger ihjäl. Och blir ju helt rosenrasande. Och då börjar han åka runt och ta ihjäl folk. Och han är så jäkla listig, den monstret. Oerhört intelligent. Så han håller sig precis. Han är precis före honom. Så alltid när han vet att nu kommer Victor Frankenstein och hamnar där. Då tar jag ihjäl honom där. Och så blir det han som får skulden.
Och så var det liksom hela tiden. Så till slut så följde han efter honom upp i ishavet där. Och så den som egentligen pratar i den här boken är kapten på ett skepp som får upp det här Victor Frankenstein som ligger Frankenstein och berättar för honom. Så via Frankenstein och kaptenen som vi får höra monstret. Ja, det är jättekomplicerat, men det är jätteskickligt skrivet. I alla fall, monstret vänder sig mot sin skapare och det är det viktiga det här. Nu håller vi den tanken och så går vi in på fler, en eller flera kända romaner som inspiration. Det här är ju oerhört viktigt. Här kommer flera av mina teorier, det finns andra som också har den här teorin. Jag kanske spetsar den lite. Vi går tillbaka. Det finns en bok som heter, som jag kallar för Spegeln, jag ska berätta snart. Och den skrevs 26 år före Frankenstein skrevs. Och det är ganska intressant. Hon skrev den när hon var 18 år. Tänk på det. Och den heter så här. Spegeln för det som sker eller skönhet till högstbjudande. Och det här skrevs 1790, ett år efter franska revolutionsperioden var över. Och sådär. Och det är ganska viktigt i sammanhanget. Han var en av revolutionsmännen. Han satt i rådet där på något sätt. Den här. François-Félix Nougaré. Det här var en känd bok. Jättekänd bok. Det här är också vetenskaps... Inte kritik, utan en vetenskap. Nästan skulle jag vilja säga som... 60 år senare så kommer en bok som kallas för den första positivistiska boken. Positivismen är de här som tror att vetenskapen ska lösa alla problem. Nå. Så det här är tidiga positivister skulle jag vilja påstå. Den här boken handlar om en konstgjord man, en automaton, eller som vi säger robot. Det var väldigt populärt på 1700-talet att försöka göra robotar som funkade. Man försökte till och med göra hönor och sånt som är ett ägg och liknande. Jag vet att du nere i källan hade någon sån apparat. Man försökte faktiskt göra automater alltså, som funkade. Och direkt avnärmandet är det våra godisautomater på 30-40-talen som fyllde hela gator i Stockholm till exempel. Man hade ju hela, folk kunde gå på nätten och köpa mjölk och grejer i såna här vending machines. Stockholm hade fruktansvärt mycket sånt. Jag var helt chockad när jag såg bilder från 40, 50 och in på 60-talet fanns det faktiskt kvar. Ett helt kvarter bara med så här högt som bara den och folk står överallt mitt i nätet och köper alla möjliga matvaror. Det är direkt ifrån det här. Nå, de här automaten, det vill säga robot. Det handlar om en uppfinnare som skapar en så kallad ny man. För det sa de på 1700-talet, vi måste få till en ny man. Och uppfinnaren heter Frankenstein. Va? Oerhört känd bok. Och den berättar om den senaste vetenskapliga tekniken under 1700-talet. Och en önskan att skapa då en ny man möjlig för en kvinna att älska. Av en mans storlek. Och det här var för att man skulle bevisa att Gud inte har någonting med livet att göra. Och för att bevisa vetenskapens triumf över vidskepelse som ateisterna, framförallt i Frankrike men också många ateister i England, ville bevisa. Och nu kommer något ännu intressantare i min teori. Det är nämligen så här att hennes man, Percy Shelley, redan 1811 skriver en avhandling. The Necessity of Atheism. Och det här är faktiskt året innan han träffar Mary Shelley första gången och de ligger med varandra på hennes mors kyrkogård, på hennes grav. Och Mary Shelley har förmodligen läst den här texten för den blev fantastiskt uppmärksammad. Han blev relegerad från Oxford. Det var ju liksom där liksom här förbjudet att vara ateist. Och här i den här så skriver han så här, va? Att tro på Gud är vidskepelse. Punkt slut. Och när de träffas har de ju sett det här. Samma år så skriver han också den här boken. Det här skulle jag vilja säga är första engelska riktiga skräckromanen. Den här är fylld av spöken, månsken, galenskap, okkultism, ruiner, mord, stormar och självmord.
Och det är inte långsökt att se karaktären Wolfstein som föregångare till Dr. Victor Frankenstein. De är likartade. Och nu ska vi titta på en annan gren av vad som kan ha inspirerat Mary Shelley. Vetenskapliga inspirationskällor. Luigi Galvani och Alessandro Volta. Jag tycker att de här kanske är de viktigaste vetenskapsmännen i hela vår historia. Kanske mer betydelsefulla än okej, men på samma nivå som Newton. De här var antagonister. Det här är viktigt för den här teorin och för Mary Shelley. Väldigt viktigt för henne personligen. Skulle jag vilja säga. Okej, då kanske var det att ta i, men ja. I alla fall, ända från 1746 och det första så kallade batteriet, Leiden-burken, som jag tror att han hade i den där filmsnutten, så var elektriciteten vetenskapens hetaste ämne. Och det var förknippat med liv och död och gudskraft. Jag ansåg i alla fall den här, Galvani. Och Alessandro Volta, han menade att ja, men det är ju endast en av naturens alla krafter som vi kan förstå och använda. Det är väl inget mer med det. För Volta, han var rationalisten. Och han menar att logiken ska stå omkull vidskepelsen. Och Galvani, han var ju religiös dogmatiker och han sa att Gud är den som styr och människan ska endast tjäna och inte förstå hans krafter. Och ändå forskar han hela tiden. Och tog reda på saker. Och det var han som satte elektricitet i grodben som började röra sig sådär. Va? Det är därför det kallas för galvanism. Och han använde så kallad Leiden-batteri som gav kortvarig ström. Och han uppfinner ju Voltas stapel som gav oupphörlig ström. Och här har vi nu kanske den viktigaste grenen när det gäller då vetenskapsteori. Jag ska backa lite. När de sitter den här sommaren i det här huset, då skriver Mary Shelley i sina memoarer att de packar ihop sig framför brasan. Det var väldigt kallt och blåsigt. Oskar slog och det var ruskigt. Och då diskuterar man vetenskap. Och så skriver hon, jag tror det är i tredje utgåvan, så skriver hon då i förordet hur de sitter här framför elden och diskuterar den moderna vetenskapen och om vetenskapsmännen någonsin kommer att kunna återge livet till en död varelse. För det var precis det man håller på med här. Man tror verkligen att vi är så här nära att lösa livets gåta. Vad det är som ger liv. Och de sa, det är ju förmodligen elektricitet och idag vet vi att det är ju elektricitet. Men vad livsgnistan är, det kan ju ingen säga. Men alltså, det är ju elektricitet som håller igång allting. Allt är ju i princip elektromagnetiska vågor, mer eller mindre. Enkelt förklarat. Nå. När Mary Shelley var ungefär 7 år gammal så håller den här Giovanni Aldini på att göra galvaniska experiment på lik. Och så gör han det i London året efter han skriver den här avhandlingen, 1803, för en stor publik i London. Och den här snubben då som får koppar grejer i öronen, liksom han börjar dra ihop, den här är död. Så beskriver han att rör sig, drar ihop, folk var helt knäppta. Och tänk nu på kopparsticket i början och elektricitet. Och monster som finns med i en teckning från 1830 ungefär. Då såg maskinerna inte ut så här, det är ju liksom första. Då var de utvecklade de här. Man höll på med såna här experiment väldigt länge. Uppe i Skottland var det väldigt populärt. Och forskare där var någon känd fysiker eller ja, fysiker och kemist som blev jätteberömd på de här försöken. Mm. Och det här har jag tagit från YouTube, det är en BBC-dokumentär om just det här. Och det här ska föreställa en nyligen hängd kriminell som hade till och med ett namn för publiken där. Här ligger han som var en odugling som vi var tvungna att hänga. Och så plockar man fram honom då. Gubben som plockar fram honom, han dog av kocken, han fick se den här killen. Han rörde sig in, man levde. Och det är sant. Och så säger då en tidningsreporter så här. På den första tillämpningen av processen i ansiktet började käkarna av den avlidne kriminelle att darra och de angränsande musklerna var fruktansvärt förvridna. Och ena ögat var faktiskt öppnat.
I den efterföljande delen av processen höjdes den högra handen och den var knuten och benen och låren sattes i rörelse. Och det här blev oerhört populärt på alla universitet runt om i Europa. Och det blev en lukrativ marknad att gräva upp lik ur kyrkogårdar och skicka till universiteten. Och likdelar. Det fanns inte så mycket lagar och regler kring det här på den tiden, men det styrdes upp ganska snart. Det var, alltså, överallt gjorde man det. Enormt. Det var frenesi av sådana här försök. För man trodde man var så här nära att lösa livets gåta. Och överallt så ser ni då den här stapeln som genererade oavbruten ström. Och jag ska visa den här stapeln nu då, det som står där. Så ser ni de här kopparvajerna där. Här har han satt in då, Galvani, eller Aldini satt in en metallbit in i örat som den här var fästad vid. Så bara nudda där och då blev det så här. Och den här stapeln då, den gav kontinuerlig elektricitet. Det hade man aldrig kunnat skapa innan. Och idag säger vi ström och det kommer från det engelska uttrycket current. För man måste ju ha någon jämförelse med något. Vatten som rinner konstant utan att ta slut år ut år in. 100 år, 1000 år har alltid runnit här. Det är liksom heter current och det här strömmen tar aldrig slut heller. Det är en bra bild och det är faktiskt därför vi säger elektrisk ström. Electric current är därför. Och nu ska vi gå in på lite mer teori och filosofiska tankar bakom det här. Som vi just ska titta på allt det här. Va? För allting handlar hela tiden i den här perioden om känsla mot förnuftet. Många av de här författarna de stod upp i vetenskapssamfunden till Royal Society och proklamerade emot vetenskapen. Som bara var intresserade av förnuftet. Men ni glömmer bort känslan, det är ju det som är det riktiga. För det är så här, att tro på en högre makt, det går ju emot förnuftet och det rationella. Och här har vi då engelsmännens reason och fransmännens raison. Och att tro på energier och andlighet, det går emot förnuft och det rationella. Och skulle jag nu då, i min egenskap skapa akademiker som vill ha någon form av trovärdighet, jag får absolut inte säga att jag tror på UFO eller att jag tror på aliens som kommer ur de här flygande tefaten som landar och så kommer hon ut med sina långa gröna ben och skakar hand med någon sådär som inte vågar säga att jag har träffat en alien eller sådär va. För att det går emot det rationella och det förnuftiga. Och varför är det? Och då menar jag att det är tycke och indoktrinering endast. För det finns inte ett enda bevis för att det inte finns UFO och alien i dem som kommer från någon planet från någon annat universum eller någon annan dimension. Och nu tycker jag att ni ska le mjugg här, för det hör till. Men det finns å andra sidan inte heller något bevis för att det finns UFO eller alien. Allt är bara tycke och indoktrinering. Är man en som är helt uppfostrad i en familj som tror på UFO, det finns jättemånga sådana. UFO-världen är gigantisk, tro mig. Min tredje bok kommer att handla om det. Så jag har grävt ner mig. Och det finns för och mot starka åt båda håll. Så att det är tycke och smak. Det finns inte någonting rationellt att säga att det inte finns UFO. Och det finns inget som helst rationellt att säga att det finns. Och det finns ingenting annat än känslomässigt baserat. Så här kan man ju säga nästan att vad heter det nu? Romantikerna hade rätt när det gäller sådana saker. Men det är framförallt inger löje hos folk idag. Framförallt i Sverige. Jag tror att Sverige är ett land som har svårast att acceptera det här med UFO om jag studerar. Många länder släpper regeringar fritt alla papper om UFO som regeringen har dolt. Som i England, Portugal. Och mellan latinska länder och lite annat sånt där har släppt. Frankrike håller på att släppa lite pö. Så här UFO som folk har sett. Nå, att tro på naturvetenskapens överlägsenhet går emot känslan. Och tro på det jag endast kan uppleva med lukt, smak, känsel, hörsel och syn är det rationella. Allt annat är nonsens. Och nu börjar jag prata, gå emot då New Age-rörelsen va? Och då brukar jag säga så här, okritiskt hyllande av användandet av det rationella synsättet riskerar att ge ett obehagligt resultat av omänsklighet. Och här har vi, jag tar två klassiska exempel. Vi har stalinismens
planerade svältkatastrofer. Första 1924 tror jag var, det dog 4,7 miljoner och det var en jättestolt över. Det skröt man ju för den engelska attachén, hur de hade faktiskt lyckats på ett halvår fått ihjäl 4,7 miljoner på grund av planerat svält. Och sen så sina planerade femårsplaner som man visste skulle drabba folket, men ekonomin skulle må bra, det trodde han. Och sen så har vi då naturligtvis nazisternas industriella judeutrotning. Allt det här är baserat på omänsklig rationalism som kommer ifrån det då som de här snubbarna, som Mary Shelley och hennes make, var rädda för. Förstår ni vad jag försöker peka på? Vetenskapskritiken i Frankenstein. Nu ska vi titta lite grann på hur börjar det se ut närma oss dagens läge. Vi har nu gått ifrån att försöka att skapa liv till mänsklig maskin, till människa och maskin där vi ligger idag. Galvanis experiment på 1800-talet. Pacemaker på 1900-talet. Då gjorde man det de ville göra. Då satte man in en maskin i kroppen som gav elektrisk stötar till hjärtat. Och så den första gick väl ungefär en timme. Men sen gick det ganska snabbt, så var det någon som överlevde sin första läkare där. Men han opererade å andra sidan in 26 stycken under sin livstid. Men han levde jäkligt länge. Han har faktiskt den första svensken där. Han har nog rekord i Guinness rekordbok. Men som sagt, maskin och människa i symbios på något sätt, med elektricitet. Och så robot. På 2000-talet nu då, så börjar ju robotforskningen verkligen ta fart. Och studerar man det här så finns det mycket att gräva i. Men idag, 2010-talet, så har det verkligen exploderat. I USA finns det ett företag nu som har hittat på en ny typ av gummi som ser fullkomligt mänsklig ut. Och de har också en maskin som kan göra 100 ansiktsuttryck, tror jag. Och så håller man på att ta fram, generera röster som kan låta som människor väldigt nära nu. Och sådär. Och det är robot, sådär, robotteknik och sådär, ytligt. Jag har skrivit obsfilmer, jag hade tänkt mig en film, men nu gör jag inte det. Och så nu bionics. Ett rent litterärt ett begrepp som var helt fiktivt. Fram till nu. Bionics, det finns ett företag som heter Bion här, Bionics. Det här är en bild jag tog, en film som har lagts ut 2014. Det är en amerikansk soldat som har blev av med benet i en attack i Afghanistan. Kom hem och fick det här nya underbenet. Det är kopplat till hans bens, muskler och nerver. Han styrde helt med viljan. Och jag har sett filmen, det rör sig precis som det här benet. Och nu ska vi titta på en radda filmer. Nej, först ska vi titta på den här. Robocop. Och integrerad människa-maskin. Det här är ju kom i år. Ni vet, han blir medvetslös och så kommer på, wow. Vi tar kroppen, vi behåller huvudet och så sätter vi på världens främsta maskin. Det kommer ut pryla lite här och där. Och man springer fortan alla andra och gör massa märkliga. Men är det ren fantasi? Bionex entails the engineering of extreme interfaces. There's en sprilla som vi fin på pressen. My bionic lens. Mechanical? How my limbs are attached to my han blev av med benen när han var ung. Dynamic, han är chef för det här företaget. Flesh and bone. And electrical, how they communicate with my nervous system. I'll begin with mechanical interface. Sorry, this is keyboard. So that should help. Han har ingen fjärrkontroll och styr det med. Han bara tänker. And then move to han vill göra de här grejerna. Self-explanatory. Kommer du ihåg en Star Wars-film där han sitter och gör så här som ser ut så där. Och nu är vi där. Move the thumb to this position and we can get a sharper grip. This man is Rob Spence. Sprillans ny film from BBC. No, literally. His body makes films. After a shooting accident when he was 9, Rob had to have his eyes surgically removed. But after joking with friends about having a robotic cyborg one installed instead, documentary maker Rob actually went and did it. Det börjar bli lite läskigt, va? Ska vi titta på moderna monster? Vad menar jag med det? Jo, det finns ett begrepp som heter Frankenstein-syndrom som kom till redan i slutet på 40-talet. Första atombomben. Och vad betyder Frankenstein-syndrom då? Jo, eftersom att Frankenstein idag är synonymt med själva monstret, så förstår man vad det betyder.
Någonting som vi har forskat fram, som vi tappar kontrollen över och det vänder sig mot oss människor. Det är ett klassiskt Frankenstein-syndrom. Och här har vi då en jätteläcker bild. Jag älskar det här. Det här är världens första kärnkraftverk i USA 1951. Och visst är det vackert? Jag tycker det här är snyggt, ja, men jag gillar ju sånt här. Och skräcken för atombomber, det kommer direkt när de hade släppt atombomber över Japan. Och sen ökar och ökar och eskalerar. I England så var det liksom flera tiotal år så gick det miljoner människor protesterade mot atombomber, kommer jag ihåg, men jag var pytteliten. Och sen kommer kärnkraftshaverierna på löpande band. Så det första stora var i Harrisburg 79 i USA. Så Chernobyl 7 år senare. Och så Fukushima 2011. Och i Japan, för att inte folk ska bli helt, det ska inte bli helt folktomt där. De vill att folk ska flytta tillbaka. Så helt plötsligt har det blivit, ja men det är nog inte så farligt med 1000 gånger högre becquerel än vad det var förut, som lägsta nivå var innan. Men nej, men klart vi kan bo här. Det är helt absurt. De har höjt gränsvärdena för vad som är farligt 1000%. Det är helt sjukt. Och det kommer ju att visa sig. Det kommer att straffas, det är jag säker på. I alla fall, här har vi en film från 2011. Och nu blandar jag emellan populärkultur och verklighet. Därför det går i varandra så dåligt. De som gör filmer och böcker och teater idag, de använder verkligheten. Det är nästan som man vet inte vad som är vad. Det här är en film som kom ut 2011, nej 2010, som heter just The Frankenstein Syndrome, fiffigt. Och de här forskarna håller på med ett hemligt projekt som heter The Prometheus Project. Ja, men hjärta skicka. Och vad håller de på med? Jo, illegal stamcellsforskning. Och de upptäcker en cellanomali, det är nämligen en cell som uppför sig som den inte ska göra. Och då upptäcker de att den här har potential att regenerera död vävnad. Ah. Och det går ju inte att forska på, alltså de får inte forska på levande varelsmänniskor. Så man gör det på lik, naturligtvis, och har det säkert förut. Och då vill jag säga så här, och då blir det ett monster som vänder sig mot människorna naturligtvis. Så har de då ett Frankenstein-syndrom, det är ju det här handlar om, va? Och nu tänker jag så här, är det här helt fiktivt? Lyssna på det här. I verkligheten forskar man på aborterade foster, och det vet man ju, det avskyr man ju många delar. I USA är ju extremhögern, de tar ju, hotar ju folk till livet som aborterar och forskar i stamcellsforskning. I Sverige är man inte heller särskilt lycklig över det, men man får göra det och så vidare, va? 2008, det här är första gången, 2008 så fick en colombiansk kvinna struphuvudcancer och man opererade bort alltihop. Hon fick tuberkulos och fick ta bort det där, va? Och så odlade man fram en ny strupe och satte in. Men det var ju hennes egen strupe, framodlad med hennes egna stamceller. Och hon lever. Och så tänker ni på robotarna och ni tänker på det där, va? Och nu kommer det ännu läbbigare. Här har ni då atombomben. Och så har ni då Oppenheimer. Han åker runt i TV på 50-60-talet och gråter. Det här säger han: "Now I have become death, the destroyer of, world, of worlds." Och det här är ett stycke ur en flera tusen år gammal vedisk indisk text som heter Bhagavad Gita. Och han berättade i TV:n att så fort vi hade tagit fram atombomben och vi sprängde den där i New Mexico 1945, några månader innan de släppte de här två i över Japan, så tänkte vi det här mot allihop. De hade ju ingen aning om att det skulle bli en sån jävla smäll! Nej, men det är sant! Det kunde de inte ens tänka sig, va? De hade ett stort torn som såg ut som någon sån här vindkraftverk, alltid såna amerikanska rancher. Och så hade de den där klumpen med massa sladdar till och så släppte de den. Och så blev det där som vi såg alldeles nyss. Helt sjukt! Och han blev helt knäckt.
Så han försökte ju hela sitt liv åka runt och prata med regeringen. Alltså, vi måste trappa ner kärnvapenkampen här emellan. Och nu ligger det då tusentals kärnvapenspetsar uppe i Murmansk och rostar sönder i ubåtarna och ingen vet vad de ska göra. Kan inte ta hand om det. Ett äkta Frankenstein-syndrom. Äkta. Och vi ska nu titta på de här två snubbarna. Vem är det här? Einstein. Han har väl en positiv klang omkring sig, eller? Han skriver till president Roosevelt 1939. Du, jag vet hur vi ska ta fram en atombomb. Och så träffar han på då den andra världens intelligentaste man, Oppenheimer. Och de här två plockar fram atombomben. Och så fort det small så kom de på båda två. Då blev de plötsligt pacifister. De visste ju att de skulle släppa de här bomberna över Japan. Snälla president, använd den inte. Och det här brukar jag använda som exempel på att intelligens och klokhet är inte samma sak. Det är ett urtyp sånt exempel. Ni ska ju veta att de skickade ut en fråga till Japan. Nå, genier. 2 dagar innan de släppte atombomben så sa Japans president, ja, vi ger oss. Detta har varit klassificerat sedan dess och nu har det släppts. Läppet, va? Nu är det på en tv-serie som heter Delete. Och vi pratar AI, artificiell intelligens. Det är så här att det blir det är 2 avsnitt serie, jättebra, finns på Netflix. Och då är det så att helt plötsligt håller på att bli en kärnkraftsolycka i Kina. Och så sitter samtidigt en amerikansk hacker som gillar att gå in på amerikanska myndigheter och sånt där. Som får nys på det här innan någon annan vet om det. Och han lyckas räkna ut att det är så här att internet har skapat en så kallad hyperintelligent entitet med självmedvetenhet. Om ni inte fattar begreppet självmedvetenhet så är det oerhört viktigt i sammanhanget. Jag brukar ge exemplet med ett barn som är 1 år eller 1,5, 2 år. Så sätter man en prick i pannan på barnet och så ställer man framför spegeln. De ser pricken men de fattar inte att det är på mig. Förstår ni? Men så blir barnet 3 år och mer självmedvetet. Samma prick direkt och bara plockar de bort det. Det är ett typiskt sånt exempel på självmedvetenhet. Och det här hyperintelligenta entiteten på internet är självmedvetet. Använder hela internet plötsligt. Och vänder sig mot människorna. Skapar kärnkraftsolyckor. Sätter igång olyckor in i städerna med att skapa kaos i trafik. Stockningar med röda ljus och blåljus hit och dit. Och folk dör av det ena med det andra. Och här nere har jag tagit det skarp. Jag har fotograferat av skärmen. Med filmen. Och då fick jag till det här precis. För det här är det skarpt. Vetenskapsfilosofen den stora. Som säger här på 1640-talet. Jag tänker, därför är jag. Som den här entiteten har som sitt axiom. Och det är rätt läskigt hur man kopplar tillbaka sådär. För det här var grunden då till hur man tänker kring den nya vetenskapen. Som formas då i början på 1600-talet. Var det fantasi jag pratade om alldeles nyss? Det här är saxat i år ur ny teknik. De som bodde hos oss föregående. Han prenumererade på det här. Så jag läser den. Och så såg jag ville ha den lite snyggare så jag tog upp den på nätet. Men jag läste det i tidningen först. Ser ni? 2014. NSA, ni vet de här som spionerar på oss allihop. De kan i realtid hantera 40 jottabyte digital kommunikation. Det är alltså 3 gånger mer dubbelt så mycket än vad vi använder idag. Jag har ju skickat runt på YouTube bilder på det här Spy Center i Bluffdale i Utah. Helt absurt. Jobbar 10 000 personer dygnet runt för att hantera allt. All internettrafik. De vill skapa en supersnabb kvantdator. De fungerar annorlunda än vanliga datorer. Superdatorer idag kan jobba jättesnabbt. Men det finns en kvantdator som är 4000 gånger snabbare än den snabbaste superdatorn. Och den står i Kina. Och den kan arbeta 4000 gånger mer då, sådär, och hantera. Och de här kan knäcka nästan all kryptering, är det tänkt.
Och det pågår intensiv forskning i alla rika länder. Vi har England, Kanada och USA, och de satsar miljarder på det där. Och då finns det en docent i Stockholm på Kungliga Tekniska Högskolan som heter Stefan Nilsson. Han tror inte att de kommer kunna skapa en sån där superdator. För meningen är att de här ska knäcka all ny kryptering som kommer ut på en millisekund. Det är vad de hoppas på. Det är framförallt USA. Men mot den här Stefan Nilsson så säger han så här: vi har ju sett förut vad vi kan göra om det finns obegränsat med pengar, vilket det verkar finnas. Obegränsat med intelligenta människor, vilket det verkar finnas. Och obegränsat med tid. Vet ni hur snabbt vi löste gåtan från att någon sa att vi borde landa på månen till man gjorde det? USA sa spare no expense. Och så tog det 2 år, 3, något sånt där. Hur snabbt som helst. Och då hade man ju datorer som var betydligt sämre än vad som finns i en vanlig bil idag. Är det bara fantasi? Vi tittar på en annan typisk Frankenstein-syndrom. His service in the drone program under the guidance of military just months after his 21st birthday. It was Brandon's job as a sensor operator to help guide the heat-seeking missiles to their target, with his Predator drone co-pilot sitting next to him. Long hours at the keyboard and the light flicker of monitors seemed to merge time, Brandon recalls. Boredom mixed with fear and short bursts of strikes, skulle jag säga där. Nu ska vi titta på en strike. Där. Det är alltså de som skjuter sitter på andra sidan jordklotet. Nu börjar man anställa skickliga dataspelsnördar för att göra det här. Som stämplar ut och går och käkar lunch och går tillbaka. Tar ihjäl en suspect terrorist och överträder alla mänskliga lagar som finns. Vi tittar på den här igen. Sitta hemma vid min dataskärm och gör det här. Nu ska vi titta på hur det ser ut när de då utbildar de här unga människorna. Sensor copies. Sensor copies. Pilot, which was spin up a weapon on KL-107. Copy. Pre-launch checklist. De äkta bilder från Afghanistan. In progress. Pass. Weapon power. On. Weapon bit. Pass. Code weapons. Det här är verklighet då. Weapon status. Weapons ready. Pre-launch checklist complete. Pilot, clear to engage white pickup truck in your discretion. Pilot, clear to engage white pickup truck. Du får skjuta när du vill nu. MTS autocorrect. Established. Laser. Laser selected. Go ahead and arm your laser. Laser's armed. Master arm aside. Go ahead and fire the laser. Lasing. Within range. 3, 2, 1. Rifle. 3, 2, 1. Impact. Excellent job. Hon sitter förmodligen nu och skjuter folk. Det här var i fjol hon utbildade sig. Och en annan grej. Det här är en bombardrönare som visades upp i fjol. Ni ser. 2013. Som själv, helt på egen hand, utan förare, landar på ett hangarfartyg. Och då säger då generalen som leder den här till publiken: det är inte ofta du får möjligheten att se framtiden. Vi har ingen med styrspak för att flyga denna sak. Vi har automatiserade rutiner och algoritmer. Och de här drönarna ska inom snar framtid besluta själva när de ska attackera. Titta vad det står i underrubriken. Utmaningen för USA, det är hur de här drönarna inte ska överträda de mänskliga rättigheterna. Va? Det har de väl gjort för länge sedan? Alltså en robot som ska besluta själv när den ska bomba. Där har vi ett äkta Frankenstein-syndrom. Och så en tv-serie från Sverige. Den här har blivit världsberömd. Äkta människor. Den är jättebra. Jo, jag har inte sett hela, men ändå. Här ser vi ett USB-minne i nacken. Kopplar de in datorerna och sådär, va? Och de här är ju äkta robotar. Vi är ju inte människor, men det är ju en skapelse av människor som vänder sig mot människor. För vi är en kvinna där som dödar människor.
Och här har jag saxat nu ur andra utgåvan av Frankenstein. Nu är det så här att nu har då de träffats där. De står nu på den här glaciären som jag pratade om. Och det är nu han berättar för Frankenstein hur han mår. När han ska göra den här kvinnan åt honom efter han får det här till sig. Och tänk nu att monstret är en symbol för alla våra maskiner och vetenskapliga utveckling. Och Viktor Frankenstein, han är symbol för både den enskilda människan och för hela mänskligheten. Och så säger monstret så här. Ska varje människa hitta en fru till sin famn och varje vilddjur ha en partner och jag vara ensam? Jag hade känslor av kärlek och de straffas med avsky och förakt. Människa, du kan hata men se upp. Dina timmar kommer att passera i fruktan och elände och snart slår blixten ner och den kommer att slita ifrån dig din lycka för evigt. Du, ska du få vara glad när jag krälar i mitt stora elände? Du kan spränga mina andra passioner, men hämnd är fortfarande hämnd. Hädanefter är det dyrare än ljus och mat. Jag kanske dör, men först, min tyrann och plågoande, ska du förbanna solen som bara tittar på ditt elände. Se upp, för jag är orädd och därmed kraftfull. Jag kommer att titta på med lömskheten hos en orm. Jag kan sticka med dess gift. Människa, du ska ångra de skador du vållar. Och då menar jag så här som slut på alltihop. Att det här är en vink åt både Mary Shelleys samtid och våran verklighet. Och de enorma problem som vi har skapat. Och hur vi ska lösa dem för att innan de slår tillbaka mot oss själva. Men mot det här så står då den senaste populärkulturens trend. Att vampyrer och monstren ska rädda mänskligheten från ännu värre fasor. Och då tänker jag så här. Är månne dessa fasor vi människor själva? Vi äkta människor. Tack för mig. Tack så mycket.